ha en millimeter i liv. Hej hej och välkomna ska ni vara till En millimeter i liv. Det är den nya serien som startar här på Softwift. Nej, välkomna till Ark ska ni vara. Det här är det första avsnittet på i våran serie. På våran server? På våran server, för jag och Softis har en helt egen server där vi spelar Ark tillsammans. För att det blir så udda att spela Ark tillsammans på samma server som... Som det går åt så många baser och ja. Det funkar inte riktigt. Nej, det gör det faktiskt inte. Så vi startar här. Ta lite mat här nu. Det ligger en... Jag tog båda. Ja, oh, nice. Du är där borta och härjar ändå ju. Jag står och plockar bär så jag inte dör. Ja, okej. Jag la i lite kött här. Och så åt du upp det. Ja, så åt jag upp det. Men det ligger mer kött här i. Det ligger mer kött här i. Om du står framför en brasa och trycker på F, då kommer du rätt in i menyn. Ja. Vilket du kan göra nu, för det finns mat där, Softies. Det gör det, ja. Jajamän. Jag tycker om mat. Det tycker du faktiskt om. Vi har levelat upp nu. Vad är vi? Typ level 3 eller någonting sånt där? Jag är 5. Va? Ja. Ja, okej. Jag var 4 då, så det var inte så långt undan. Vi började för typ 3 minuter. någonting sånt där. Men du, här ligger den här. Det här kanske man kan få mat av. Jag har lärt mig door frame foundation och... Slår du på någonting? Ja, det gör du. Ja, en mygga. Jag fick 3 mat ifrån den. Nice. Jag lär mig också roof och wall. Så jag tror inte att... Fuck it, jag lär mig dörren också. Nu har jag lärt mig hela huset. Ja, men det är bra. Så jag går och börjar samla thatch. Så vi har någonting att bygga med. Då kör du med pickaxen då. Jajamän. Ja. Man får så sjukt mycket thatch. Ja, det får man. På de här små. Sen är det ju sådär att vi ska börja... Som nu i början så är det ju skönt att bara ha en liten bas som man kommer igång. Ja. Sen skulle vi kunna 56, 57, 50, 62 thatch. Så sen skulle vi kunna hitta ett litet ställe där vi kan faktiskt bygga ut en lite större bas. Mm, precis. Om folk undrar varför det är vad sa du? Men här kan man. Här får vi plats med en bra bas. Men det är kanske inte här vi vill bo hela tiden. För att sen vill vi nog kanske röra oss norrut, tror jag. Ja, det tror jag med. Om folk undrar varför det är lite vitaktigt nu. Inte väldigt mycket, men lite i alla fall. Mm. Så är det för att jag har ändrat gamman här. Om jag skriver gamma här nu. Så får ni se hur det ser ut när det är natt. Det blir väldigt svårt för er att se vad jag sysslar med på natten. Vad har du för gamma normalt? 0 tror jag den är på. Jag har 0? Ja, det tror jag det. Jag har 2,5. Vänta, jag kan se. 2,5 har jag. Vi gör så här då. Gamma 2,5. Den tycker jag känns väldigt bra. Den känns normal. Ja, det är väldigt mörkt. Om du bara skriver gamma så blir det ännu mörkare. Ja, det förstår jag. Fast det tänker jag inte göra. Jag skriver gamma 4 nu. Jag vet inte vad som är original, för jag satt och fipplade med det där när jag läste en kommentar om det. Och sen bara, oj då, vad var det från början? Jag är ganska säker på att det var 2,5 från början. Ja, för 2 var för mörkt och 3 det var jätteljust. Men jag skriver i alla fall nu så att folk ser i alla fall vad vi sysslar med på stranden utan att jag behöver springa runt med en fackla. För annars kan vi springa runt med en fackla och då blir det liksom lite ljust. Jag gör ju det, men det är för att jag plockar buskar. Då kan jag göra det. Visst får man mer... vad heter det? Sån här... fiber om man har en fackla i handen. Va? Nej. Jo, visst får man det. Nej. Har du testat? Ja. Varför skulle du få det? Därför att det verkar som jag får det. Jag får mycket. Det känns som att jag får mycket mer fiber ifall jag har en fackla i handen när jag plockar den inte. Va? Ja, fast det har nog bara varit en tillfällighet. Ja, folk har ju skrivit det också. Ja, jag har ju läst det också. Men ja, fast jag tror inte på det. Men, nej. Nu höll jag på att gå rakt in i spottisen. Ja, gå inte in i spotsen. Han är längre ner på stranden där. Ja, ska vi ha vår första lilla bas här? Eller sen ska vi förflytta oss? Ja, det tycker jag. Du, här. Ja. Du, där är en sån stråle där borta. Du, här. Ja. Du kastar bajs på mig. Moget, Softis. Moget. Jajamän. Bajskastaren, Softis. Okej. Vi kan ju inte öppna dem än. Nej, det kan vi inte. Det är väl level 15 för de första, för de gröna, sen är det 25 för de blåa, ljusblåa. Det är det, ja. Ja, så att vi bör inte gå dit än. Just det, det var så just det. Jag måste ha fiber för att kunna bygga någonting, så var det. Ja, det är ju fiber. Jag skulle vilja veta ett bra sätt. Att få fiber. Ja, för jag tycker det är så tråkigt att gå och plocka buskar. Det är skittråkigt att plocka buskar. Om det finns typ en dinosaurie som är bra till det kanske. Som går runt och äter fiber.
Ja. Plockar upp fiber medan de äter bären. Ja, ungefär. Ja. Aporna tror jag. Du tänkte de stora gorillorna som vandrar, eller? Jajamän. Fast de måste vara level 30 för att tämja. Jaha! För jag hittade faktiskt sådana på den andra servern. Ja, jo, vi dödade en så här. Det gjorde ni, ja. Det gjorde jag med. Det var, för jag tänkte, de här verkar ju snälla. Sen gick jag emot den. Ja. Då knuffade han bort mig och började jaga mig. Då var han skitförbannad. Ja, vi började skjuta på honom direkt. Jaha. Helt oprovocerat. Fuck this shit. Nej, han var lite sur. Ska vi kanske bygga där borta där vi redan har börjat, eller? Längre bort här. Ja. Där vi har en liten... Ja. En liten grill som står och väntar på oss. Har du tagit någon utav maten förresten? Nej, men jag hade 13 matare själv jag la in där. 13? Ja. Ska vi se vad det ligger här i. Fråga mig inte vad jag har dödat, för det vet jag inte. Ja, det jag tar 4 här nu. Ja, det gjorde jag faktiskt. Det så. Enda jag slog ihjäl, det var en sån där mygga. Ja, 2 myggor var det för sig. Ja, men jag slog sönder den ena. Aha. Jag harvestade den ena och den fick jag 2 ifrån. Den andra har inte en aning vart det kommer ifrån. I see. Nu ska jag ta och bygga våran absolut första lilla minibas. Och den kommer bestå av... Thatch? Thatch Foundation. Kör en ja, foundation. Ja, gör det. Och sen kör vi en doorway. Och det får räcka. 3 dörrar. 3 dörrar och en doorway. Nej, jag menar 3 walls naturligtvis. Ja. Så... Jag har gjort en slangbella. Det har du gjort, ja. Ja. Det gjorde du rätt i. För jag tänkte att då kanske vi kan tämja något djur ganska tidigt. Fan, här levlar jag ju upp. Det gör du. Ja, jag valde stamina där. Det tycker jag om, för då levlar jag också upp. Ja, det gör du faktiskt. Behöver lite mera fiber, sen kan jag faktiskt göra en... Om ni vill se mer ork, tumma upp och skriv det. Ja, tumma upp för guds skull. Så vi vet vad ni vill. Mm, vi kommer göra precis som vi gjorde. Gör med Minecraft-serien. Och vad var det för mer serie vi kör så med varannat avsnitt? Inget annat nu. Nej. Det var med Minecraft-serien. Vi kommer köra varannat avsnitt, så att nästa ARK-avsnitt kommer komma på Softies kanal. Imorgon. Imorgon, så glöm inte att gå in på hans kanal och prenumerera där, så att ni ser när nästa ARK-avsnitt kommer upp. Ja. Det är muy importante. För att just nu känner jag... Att det här är det roligaste spelet. This is the game. men jag folk vet hur jag är. Jag blir jättenördig på ett spel ett tag. Ja, du blir ju faktiskt det. Ja, och just nu är det ARK, så nu kommer jag sitta och lära mig allting om ARK och vilka dinosaurier som är så bäst. Det kommer bli massa avsnitt av ARK istället. Vi kommer nog byta ut, istället för att ha 3 stycken Agrarian Sky, så kommer vi i alla fall byta ut ett mot... ett var. Ett var mot... I veckan. I veckan, ja. Ja. Precis. Där. Sen kan det ju bli mer. Ni får skriva hur mycket vill ni se. Det kan faktiskt bli mer än så. Vi får se vad vi byter ut. Nu händer det då, Softies. Spottis. Ja, du får hantera det där, alltså. Ja, jag kommer bort till dig. Ja. Det gör du, ja. Ja. Du gör en figgen där, alltså, man tror. Rädda mig. Nej. Vart är han då? Ja, du tappar han. Nej, han kommer där. Jag ser han inte. Där är han! Han kommer där. Om du lurar runt han lite, så bygger jag färdigt huset. Nej, nu går han på dig istället. Nej, vad fan är det här för någonting? Han Nej, men det gör dig. Han ju! Nej, han gick på hus. Ja, det gör han. Nej, vi måste slå ihjäl han. Vad är han för level 4? Jag vet inte. Kom igen, hjälp mig! Kan jag slå dig? Ja, jag vet inte. Nej, jag kan inte placera... Jag kan inte placera... Han är död. Jag kan inte placera... Oj! Aj! Slog jag dig? Jajamän. Jag kunde inte placera... Väggen! Så. Eller jag kunde inte slå han, för jag hade en vägg i handen. Ja, men då trycker du samma siffra en gång till upp i luften bara. Åh, shit, vad nördigt. Så försvinner den. Så där, 8. Varför kommer jag inte in i inventory på den här för? Nej. Wow, det laggade till där! Den försvann. Ja, det laggade till där, Softies. Det gjorde det verkligen. Han slog... Det var därför jag gjorde helt plötsligt en ny vägg. Okej, det känns lite udda. Nu har jag en vägg för mycket. Nu har jag en vägg för mycket här. Ja, men det gör nästa, ingenting. Det så, kolla. Plupp. Hur fasen var fint. Visst blir det lite gulligt? Vad, när man låser man upp sängen? La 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 la. Den är ju jätteviktig. Ja, du har gjort det. Du... Ja, den är upplåst. Jag behöver bara 8 engram points. Jag måste levela upp en gång till. Gud, vad mörkt det blev.
Men jag gör så här. Så. Nu har ju du... Nu har ju jag inte lärt mig... Okej. Okay. Du är en flicka. Ja, jag är en flicka. Det är bara för att det är ju bara du och jag på den här servern och lite roligt måste vi ha. Nu lärde jag mig en box här. Ja, bra. Soft-ish, så du vet att du inte behöver göra det. Ja. Vi tänkte att vi skulle såna onödiga saker. Vi behöver inte lära oss samma saker. Nej. I början nu, bara så att vi kan få ut så mycket som möjligt utav jag tiden. Jag tänker inte lära mig den här note. Nej. Jag vet inte ens vad det är för någonting faktiskt. Nej, och sign tänker jag inte lära mig. Sleeping bag hoppar jag över. Nej, sleeping bag måste du lära dig dessvärre. Nej, måste man det? För dörr, är det för sängen? Ja. Okej. Ja, men sådana onödiga saker, de tänker jag inte lära mig. Som man inte... Vad konst. Jag glömde göra klart min gubbe, säger jag. Ja, nu det vet jag. Det var inte meningen att den skulle bli så här. Nej. För jag tänkte, ja men jag väntar lite med vissa grejer för annars var gubben för lång. Och då syndes inte hela i bilden. Tänkte du ta det sist. Nu ser ju jag varför du har gått och samlat... varför du har samlat sån här... Du har gjort kläder ju. Ja. Ja. Det har jag. Här står jag i min egen värld och samlar fiber till vårat hem. Och så gör du ut kläder. Ja. Fuck sake. Ja, det är ganska viktigt. Nu behöver ju kanske inte du ha kläder på dig, men jag vill gärna ha det. Det måste jag inte, nej. Nej, nej, du behöver faktiskt inte det. Nej, det behöver jag inte, nej. Det är en till spottis här, jag tror jag ger mig på den. Gör det du, jag springer runt och samlar... Jag behöver en hide till, nämligen. Ja, jag har nog en hide annars. Ja, det har jag faktiskt. Ja, det har du. Jag har fixat lite fiber så att jag åtminstone kan få en tröja att skyla min nart. Nej, du, hatt och de här på armarna kan det vara. Vad heter de? De heter gloves. Hat och gloves. Hat and gloves. Det räcker för din del. Det gör det, ja. Du vill se min nakna kropp. Ja. Nu är det så att min kropp är ju inte helt naken. Nej, för jag har ju kläder på mig också. Det var lite synd. Det var oväntat. För jag menar, jag har ju ingen BH. Look at that ass. Look at that ass. That ass. Okej. Jag kommer i alla fall bortspringande sen. Mm, jag gick lite bort på stranden här och tittade vad som... Frågan är ju om vi... om inte vi ska i nästkommande förflytta oss faktiskt. Eller om vi ska vara här på stranden ett tag. Jag vill ju bortåt längre bort. Redan? Nej, inte just nu. Vad fan är det där, Softis? Det ska jag berätta för dig. Vad fan är det här? Vänta nu. Vänta. Är den död eller? Vart är du? Vad är det här? Jag är nere i vattnet. Vad... Men vart? Jag är vid huset. Lite nere i vattnet här. Men åt vilket håll? Rätt ut i vattnet. Han är död! En megalodon. Men vart är du? Ut i vattnet. Men visa dig. Ja, vänta. Visa din kropp. Här är jag. Jaha, där. Ja, han är död, Softis. Men hur kan han... Men du... Ja, sköldpaddan har säkert dödat han. Ja, tänk så här. Om han är död... Ja, jo, jag vet. Jag ska döda honom då. Ja. Men vet du hur mycket kött han har, eller? Har han inget inventoryt? Oj. Jo, då har han. Megalodontänder. Fyra tänder. Det gjorde jag. Jajamän. Oj, akta. Vad händer? Det är jag som hugger på. Aj, jag suffocatar. Okej. Upp. Ja. Har du ens tagit allting på han? Nej, vad fan. Nej, han ligger ju kvar där. I'm suffocating igen. Jaha, jag måste samla vatten. Du måste vänta en stund. Det är inte som Minecraft. Det bara proppar till. Man måste andas lite. Han decomposer. Där ja. Det var 10 sekunder kvar innan han försvann. Okej. Hur mycket kött fick du han ungefär? Jag har 8, men då hade jag typ 2-3 innan. Ja, jag hade inte 2-3 innan. Jag hade nog inget innan faktiskt. Och du har? Ja, ska vi se här. Då har du, ja. Jag har 33. Va? Jäklar. Han gav mat. Det är ingen fara med maten nu, Softis. Vi lägger i lite mat här. Det tycker jag att vi gör. Jag plockar ut dem där. Så. Ja. Har du något att elda med? Det var lite fullt. Jag plockar ut dem där. Så. Men vi kastar dem där bara. Ja. Lägg in all mat nu då. Men vad gör man av de här tänderna då? Jag This vet inte. Trophy proves your worth as a hunter. Ja, det är ju inte riktigt sant. Jag är ju värd. Nu är jag ju en värdig... En jägare. Jägare. Ja. Det stod så. Det var ju faktiskt jag som hittade han, Softis. Ja. Så jag borde åtminstone få hälften av tänderna. Ja, det kan du få. Ja, ska du ha dem? Nej, det behövs inte.
Kan inte du bygga en sån här låda? Ska jag lägga tänderna i jo, lådan? Det kan jag, men då behöver jag ha wood. I fix wood. Det är ju ganska lätt att få tag på. Ja, det är ju faktiskt inte så svårt att få tag på. jag behöver 20 woods tror jag. Jag fick 9 där. Jag tycker om. Jag gillar Ark. Ja, Ark är ett mycket trevligt spel. Jag behövde 25 tydligen. Okej. Ja, det är inte så farligt. Det är typ 2 träd. Ja. Nej, I am encumbered. Det är du. Du är för tung, Softis. Ja. Tjockis. Nu ska vi se här. Bygga en liten ladda då. Så vi kan lägga saker i. Ändå har jag tagit 2 på weight. Var man tvungen att ha sleeping bag? Jajamän. Ska jag lägga... Jag sätter lådan här inne då. Det gör jag faktiskt rätt. Det fattas en engram för att ha både sleeping bag och säng. Ja. Bad. It's a bad mother trucker. Ska jag sätta den här inne? Ja. Får du plats med sängen där inne då? Jag vet inte. Ja, då bygger vi bara en till. Jag tog waterskin nu. Aj. Och waterskin? Och sleeping bag. Fan, ska du med waterskin till? Dricka ur. Tänkte jag. Jo, men jag tänkte det faktiskt. Det är lite så jag jobbar. Det är det, ja. Vad var det jag skulle lägga ner? Det var någonting jag skulle lägga ner. Jag kommer inte in här. Nej. Du står i vägen, tror jag. Ja, jag flyttar och så går ut. Oh, det där gillar jag. Flytta! Det ser ut som du har en sån här... I'm a softies! Nice! Nu gör jag så här bara för det. Vad gör... Så. Ja, du hörde mig. Ja, det var 300 thatch och tällskott. Jag tänkte jag skulle bygga till en ny foundation där. Det tänkte du, ja. Jajamän, det är lite så jag jobbar, förstår du. Jag är byggare Bobbe. De kallar mig för byggare Bobbe. Ska vi ha en varsin? Nej, jag tänkte mer så att vi kan ha sängen någonstans. Det blir så jävla jobbigt annars. Okej. Okay. Nu fryser jag. Så. Har jag allting? Nej, jag har inte skor än. Varför har jag inga skor? Jag har inga kläder. Jo, vänta. Jag har ju en skjorta på mig. Jag har inte gjort några skor. Jajamän. Där! Jag behöver 5 hajdare. Jag har halv bikini. Jag har skjorta, men... Jag tyckte det var snyggt. Det tyckte du, ja. Ja. I like big butt-rogated leg. Nu ska jag göra ett spjut. Ja, gör du helt rätt faktiskt. Ja. Vad fan, varför kan jag... Där, det spjut är bra att ha. Jag gillar inte riktigt det här stället, för att här har vi så lite fiberställen. Man kan plocka fiber på. Nej. Jo då. Lite. Ja, få så att säga. Få ställen. Inte så många alltså. Nej, få. Ja, nu är jag 6 stycken. Tyst, vad händer? Okej, jag level upp. Noob! jag blir så jävla nervig av ljuden i det här spelet. För så fort man kommer i battle med någon så börjar ju musiken. Vet du? Ja. Jag vill ju inte dö. Vad är det här för en jävla skata ute på altanen? Asså? Ja, det är faktiskt sant. Det var en skata ute på altanen. Var det? Mm. Vilken typ? Fundera på kast som vit-svart. Kasta en... Ja, det är sant. Jag har bara lagt i stammen. Det kanske känns dumt. Det känns nog lite dumt. Jag har... Vad har weight, jag lagt på? Jag har lagt på stammen. Nej, det vill jag inte göra. Jag lägger den på Meli. Och Meli. Jag gör en slingshot nu då. Du, det tycker jag. Jag måste göra den. Det har jag glömt. Nu gör jag den. Ja, nu håller jag på att göra den. Det är helt rätt. Sen gör vi... En till sån där. Den är ganska bra när man ska tämja djur. Den är typ essential när du ska tämja djur. Ja, tills man får trank. Rank. Är det trank arrows eller? Ja. Och det gör man av narcoberries och spoiled meat i en sån här mortar and pestle. Jajamän. Det ska vi göra. Så att för när vi loggar ut, all mat vi inte äter upp, det kommer ju vara spoiled nästa gång vi loggar in. Absolut, det är ju jättebra. Alltså, precis, för på en annan sätt så kastade jag det, för jag visste inte att man kunde göra någonting av det. Ja, det gör allt jag med. Men nu vet jag ju bättre. Nu vet du mycket bättre. Ja, så nu kommer jag att spara på det, allting. Ja. För bären är ju ganska lätt att ta på. Det var värre med att stå och vänta på 40 minuter för en köttbit. Usch, ja. Spoiler. Vi behöver... Jag skulle hugga ner den här jättestenen i vattnet, tror man kan det. Jag behöver mer fiber, Softis. Jag tycker inte om att hämta fiber. Jag har typ inga fiber. Det har du inte, nej. Därför du utkläder av allting. Ja, jag har 99 fiber. Det har du, ja. Egofiber kallar jag det för.
Det finns fiber i lådan också, tror jag. Ja. Tror jag. Jag tror det, ja. Jag tror jag la fiber där. Vi är på South 3. Jajamän, bara för att det skulle bli lite annorlunda mot... Ja, vad tråkigt att bo på samma strand. Då skulle man ju blanda ihop allting bara. Ja, typ var det inte här jag såg... Nej, det var kanske på det andra stället. Ja. Men det hade varit trevligt kanske att bo i något land. Kanske jämt en å till exempel. Å. Jag har ingen vatten. Jag har ingen mat. Nej, det finns nog i elden. Jag är hyfsat säker på att det finns i elden faktiskt. Ja, 17 stycken. Jag tar hälften där då. Jajamän, tackar, tackar. Men om vi bor i något land, uh-huh. Det kanske är farligare. Men om vi bor i något jämte... Land? Jämte en å, så vi har vatten i alla fall. Ja, annars kan vi alltid dra. Ja, men det har vi ju inte låst upp än. Nej, det kommer vi inte låsa upp på ett tag heller. Nej, och då blir väldigt mycket springande bara för att dricka en gång. Har du gjort din säng, eller? Nej, jag har inte låst upp den än. Nej! Jag har byggt ut huset för du ska sätta in en säng här. Ja, jag behöver 7 engram points till. Jaha. Så jag behöver levela upp en gång. Det behöver jag. Ja, jag behöver 45... 35... jag behöver 35 XP! Jajamän. Men det här med shared XP, räcker det över hela, alltså över hela servern, eller måste man vara i närheten av varandra, vet du? I don't know. Ja, det vet jag faktiskt inte. Så att jag inte går iväg för långt och gör saker. Ja, nej, det tycker jag inte du ska göra. Nej, jag tänkte att... Nu tar jag hela skiten här. Man kanske inte ska gå iväg för långt och göra saker. Nej, det tycker jag inte du ska göra. Jag letar efter någonting jag kan levla på, för jag orkar inte tänka på det bara. Man kan levla genom att crafta saker. Saker, men jag har inget Soccer. Att crafta. Softis. Yes, nu yes. Trycker jag att folk ska tumma upp för Ark. Ja. Tycker du ska prenumerera ifall inte redan gör det. Och glöm nu inte kolla in Softis kanal, för imorgon kommer Ark till ett Ark-avsnitt på hans kanal. Ark nummer två. Ark nummer två kommer på hans kanal imorgon. Så då ses vi helt enkelt då. Jajamän. Det gör vi. Ha det gott nu. Hej då!